Ja, jag hade ju hoppats att de fick upp ögonen för hur fel industrifisk är, för att de erkänner aldrig problem med det överfiske. Det slår över till slut. Och där är vi väl lite grann i Östersjön, skulle jag tro. Situationen för den centrala Östersjön, sillen eller strömmingen, den är överfiskad och beståndet är under gränsen så att säga. Både sill och skarpsill är ju magra och det har de ju varit under ganska lång tid. Ja, och idag har man ett väldigt, väldigt stort totalt uttag av strömming och i takt med det så har vi sett att den stora strömmingen har försvunnit. Ja, strömming brukar man ju få på hästarna. Men det har varit väldigt svårt ett par hästar att få någon strömming överhuvudtaget. Alla som fiskar vittnar om att det är jättedåligt med strömming. Det är jättedåligt. Och de är små och få. Och vissa lekplatser de är tomma. Liksom. Vi har fiskat bort torsken, det vet vi. Nu håller man på att fiska bort skarpsill och strömming med stora trålare här. Nu är man rädd för att de bestånden ska krascha också. Vill man ha lite strömmingsmiddag så gick man ut och pilkade, i alla fall om det var innan midsommar, så fick man en hink strömming. Det är ju inte något som händer nu. Och då blir det ju så, om den försvinner eller marginaliseras så får det stora kaskadeffekter på det andra också. Och det där har ju vi nu ältat i flera år. Inte bara det att de upplever att det finns lite stor strömming, utan de upplever faktiskt att det finns lite strömming överhuvudtaget. Man borde begränsa det väldigt kraftigt, åtminstone kommersiella fiske. Man har beräknat kvoterna egentligen från en ganska stelbent modell, som bara egentligen tar hänsyn till hur stort biomassa som tillväxer då. Så man vill ha den maximala tillväxten på biomassan som sådan. I och med att vi har tagit bort de stora storleksklasserna på strömming och motsvarande sill då på västkusten och torsk, så saknas större rovfiskar. Och sen hur det går för strömmingen beror inte bara på vem som äter den och hur mycket de dör, utan också vilka de konkurrerar med om födan. Det är ju inte så enkelt att det är en enda sak som händer, utan det händer väldigt mycket saker samtidigt. Särskilt om det är system som är påverkade av människan.